När du läste den här romanen för första gången som 15-åring, vad var det som intresserade dig? Nej, men då blev jag nog bara lockad av, för det första var det ju väldigt tydlig Stockholmsbeskrivning. Ur en epok som man fann rätt romantisk i och för sig, 60-talet och 70-talet, som man kan också ha en tendens att romantisera. Och jag såg väl som många andra också en väldigt underhållande story om de här två bröderna och författaren som fastnade i den här lägenheten. Och sen en bok som innehöll väldigt mycket ljud, musik. Det var mycket rockgärdesfester, mycket jazz som jag själv lyssnade på. Henry Morgans liksom Europavittande fragment liksom, som växer fram under resan. Sen läste jag om den. Jag har läst om den flera gånger sedan dess. Men ju mer jag läste om den, ju mer så framträdde det liksom det här andra, den mörkare sidan av boken. Den andra sidan av ett perfekt Sverige på något sätt. Det finns ju där också. Claes har liksom sammanfattat det rätt bra. Han har sagt om sin roman att han tyckte det var skulle bli en underhållande tragedi. Så det kan verkligen skriva under på. Att ta sig an en sån här bok är också, känns ju som helt idiotiskt och livsfarligt också. Det är en bok som betyder väldigt mycket för många. En viss generation i alla fall. Men jag tror också en bok som lever vidare också. Och som läses rätt regelbundet. Och då är det, finns ju alltid en stor risk med att liksom filmatisera en sån framgångsrik historia. Men jag var väl dum nog att ta med en uppdraget. Det var åtminstone väldigt inspirerande. Många skulle beskriva den här romanen som svårfilmatiserad. Ja, jo, det var lite det så som vi tyckte också i början, Claes och jag. Men jag skulle nog vilja säga att för mig var det nog snarare tvärtom. Det var ju själva innehållet, att den är så rik på trådar, historier, karaktärer. Det är ett stort jobb, ett stort arbete. Och det är inget lätt arbete. Men samtidigt så skriver ju Claes, som jag sa, han skriver på ett extremt filmiskt sätt. Tablåerna fanns där, miljöerna fanns där, persongalleriet fanns där. Deras sätt att uttrycka sig tycker jag mig fanns där. Alltså det fanns en doft helt enkelt som jag tyckte mig kunna känna igen och kanske var väldigt sugen på. Och göra någonting av och föra över till filmduken helt enkelt. Nu i november så inviger Gentlemen Stockholms filmfestival. Mm. Hur känns det? Det är ju väldigt smickrande, kul, väldigt roligt. Mm. Det känns ju extra skoj att Gentlemen är en sån Stockholmsfilm. Så det är väldigt passande då att den öppnas till Stockholms filmfestival. Så det ser jag fram emot, verkligen. Mm.